Mitt namn är Kenneth Andersson och jag är VD på BAB Bygg som har sitt säte i Åstorps kommun. Vi är ett entreprenadföretag som jobbar från Trelleborg i söder längs hela västkusten upp till Varberg. Vi är 340 medarbetare, jobbar med både bygg, entreprenader, byggservice och markarbeten. Vi ingår i en koncern som heter BRA Invest som består av bland annat ett fastighetsbolag som också har sitt säte här i Åstorp som heter Trehus. Vi har kontakt med kommunen i en del frågor, framförallt kopplade till byggproduktion och planfrågor. Och mycket bra kontakt, korta beslutsvägar, snabba besked. Jämfört med många av de större kommunerna där det är ordentliga ledtider så är det precis tvärtom i Åstorps kommun. Positiva till företagandet. Uteslutande bra i kommunikation mellan oss företagare och Åstorps kommun. Vi är en tillsynsmyndighet, men vi är också rådgivande och kan vara bollplank och bidra med sakkunskap till de företag i kommunen som vill och behöver det. Vi strävar efter att vara den myndighet som vi själva skulle vilja möta och vi försöker alltid vara tydliga och motivera våra beslut på ett enkelt sätt. Ibland så måste vi tyvärr ge ett negativt besked och när så blir så är vi måna om att vara tydliga och motiverande och alltid meddela att ett myndighetsbeslut kan överklagas till en högre instans om man inte är nöjd med beslutet.